Tjena, det var Carl-Magnus här. Alltså, jag kommer just från ett träningspass tillsammans med Stefan. Och jag ska gå till baren och jobba nu. Söndag kväll, ni ser, eftersvettas fortfarande. Ja, vi hade ett skitbra löppass. Vi sprang en halvtimme i 14 km i timmen. Och det gick jättebra att klara hela vägen. Och så hade vi en sammanlagt en 10 minuter i 12-13 där. Men en halvtimme i 14. Och jag visste inte om jag skulle klara det. Det var den här perfekta utmaningen att, ja, kommer jag lösa det här? Eller kommer jag inte lösa det här? Och det var precis så att jag klarade det. Och jag kände mig stark. Ja, det var den här, hela det här flow-konceptet. När förmågan matchar utmaningen. Nu går jag in på jobbet här. Och dags att hälla upp bärs åt folk. Tjena.